Jag har ingen aning. Det vet jag inte om det är någon som har. Ja, i natt röstade amerikanerna om vem som blir USAs 47:e president. Men vem vill svenskarna att det blir? Och vem tror man på? Jag tror att Kamala vinner. Okej, varför tror du det då? Jag tycker att hon har bra åsikter och jag tycker att hon har en politik som kan ändra USA till någonting bättre. Är det hon du vill ska vinna också? Ja, det är det. Jag tror att det kan påverka hela världen eftersom att det är så... Det är ganska ostabilt i världen just nu. Jag tror att det kan påverka mycket helt enkelt. Vad tror du kommer hända nu i natt i valet? Jag tror nog faktiskt att Trump kommer vinna. Underskattad för det mesta i polsen. Och jag tror att det är så i år också. Vad tror du kommer hända om han inte vinner? Jag tror väl att till slut så kommer det bli Kamala Harris som blir president och han kommer ge sig till slut som han gjorde förra gången. Han kanske kommer sprattla lite, men till slut så blir det Kamala. Vem vill du vinna? Jag gillade Robert F. Kennedy när han inte var med Trump. Om de faktiskt lyckas stoppa krigen så spelar det ingen roll vem som är president i USA. Det är det som jag ligger högst på min agenda. Jag hoppas innerligt att Kamala Harris vinner. För att Trump är inte bra för världshälsan. Vilken fråga tror du kommer att avgöra valet? Vilken kommer att vara tyngst? Abortfrågan kommer att vara en stor avgörande faktor. Abortfrågan, absolut. Får jag bara slänga ut ett namn? Vad tror du? Ja, hoppas på Kamala, men jag vet inte. Det kan bli vad som helst. Om det blir som förra året så kanske inte jättekul om Trump nästa dag redan ifrågasätter. Tror du det kommer bli stökigt? Finns en risk.